god morgon, nu kommer Danne spela morgon, god morgon i kör. Hur är läget mina vänner? Nu är det söndag och jag hann hem i tid. Jag var ju i Luleå i helgen, jag har varit och spelat med våran teater på några teaterdagar där. Det har varit jätteroligt och det har gått jättebra och våran grupp har varit så himmelens duktiga så jag blir nästan tårögd. Men jag kom hem nu, för jag trodde att jag ska komma hem imorgon kväll. Men då var min kollega som bara, men vi körde hem igår, alltså vi körde hem igår kväll. Jag bara, ja men det kan vi göra, så gjorde vi det. Här är jag, hej! Gurka, jag bara, sås där ja. Yeah, det kommer bli sås idag. Hej Jim, är det bra? Eller Jim? Tjena Jakob, jo då, det är bra, hur mår du? Jag heter Mustache Stick därför att vi är en del Fantastic och en del Majestic och vi har mustascher båda två. Och så tar man ticket från båda. Mustache Stick. Mm, jag kommer in och kolla på I Just Wanna Be Cool's nya video. Oj då, vad har de gjort för häftigt nu då? De är så himmelens duktiga de. Jo, jag mår bra Mackan, hur mår du idag? Kul att du gillade indiespel jag körde igår. Det var ett spännande spel själv tycker jag. Vi hittade ett demo, jag kommer att köra lite mer indiespel också. Jag kommer att köra lite mer så här en episodes grejer. För det är roligt. Kan man göra med Wii U? Tyvärr inte, det här är Splatoon 2 min vän. Så det går inte. Vill du komma snart med växel? Okej, jag läxer hur det kommer snart bli bra. Jag mår bra survival, hur mår du? God morgon leler, taggad. Look at this graph! Åh nej, Bea. Åh nej. Åh gissa, jag tror jag skulle spela imorgon. Åh gissa, jag fick god morgon till mig. Jag fick det ögat. Oh my god. Nej. Förlåt Bea, förlåt. Jag tror jag ska köra ikväll, därför tror jag ska inte göra det idag. Men jag körde imorgon. Förlåt, oh my god. Jag hoppas du ursäktar mig. Tjena dig, det är bra. Vi har fått hela Ancient Armor Zelda. Awesome. Skog, tjena dig. Välkommen. Du ska splötta mig, åh nej. Vad jag kommer att spela idag, jag kommer att spela det här. Det här kommer jag spela idag. Jag blir taggad, hoppas ni blir taggade. Jag blir väldigt taggad i alla fall. Åh just det, för vi vann ju Salty, vann ju över Sweet. Jaha, nu bytte de mapsen då. Nice. God morgon. Hej Emma, välkommen. Hugo är här. Allt är bra nu, Hugo är här. Tagga. Kimmy Power är här. Allting blir bra nu, Kimmy Power är här. Det är ingen fara, du har ju hela tiden. Du har ju mig hela tiden, jag behöver ge mig, just det. Perfekt i mundo. Vi kan se hur många som är taggade nu på morgonen och se vilka ska vi se om servrarna funkar. Vi kan kolla om servrarna funkar. Sen kan vi se om jag kan ens lägga till några vänner nu. För jag tror jag har 300 och det är max och jag har inte tagit bort några. Gisse Samalia. What are you doing on computer? It's so bright and nice outside. Kommer sås till tåget. Ah, fantastiskt. Hur är läget med alla som inte var med på introt? Hur är läget med Kim? Hur är läget med Bea? Hur är läget med Hugo? Det är många. Vad kul, vad många som var här idag. Hur är läget med er? Är fin alla, nice. Har de höjt capen någon gång kan ha? Oh. Communication error. Jesus Amalia, jag har inte fått mitt morgonkaffe än. Det är som en riktig vuxen person så. Natalie, tjenare. Tjena Leox. Hur blev det med att spela med Kimmy? Ja, vi spelade lite Overwatch häromdagen och det var jättekul. Men man måste kunna hänga med kompisar också. Man behöver inte spela in hela tiden, vet du. Inget sånt där. God dang it. Vi vill bara spela. Vi vill ha kul. Man ska ha kul tillsammans. Det är så det ska vara. Familjen Forslin. Hejsan hoppsan. Vi börjar med... Nej, inte Private, inte Friends. Private Battle. Vad betyder hur läget? Är det bra? Det är frågan. Nu ska jag göra password och så gör jag 4444. Så är det bra. Jag är taggad idag. I och med att jag har varit sign in to chat. What? Okej. 4444.
Har någonting hänt med YouTube nu? Har jag blivit kickad? Nej, det ser bra ut. Men då så. Kan inte du och Kim spela nu? Inte nu kanske. En annan gång kanske. Vi får se. Om hon tycker att jag är rolig kanske. Jag håller med DLC 2. Ja, det var ju så nice det Zelda. Oh, det var så bra. Ja, oh! Kolla vad kul. Att hoppa in mycket folk direkt. Och som vanligt kör vi då att vi kör de sista två kommer vara spectating i och med att det här är tyvärr är de balanserade så man har 10 stycken på server, vilket är jätteskumt. Men sen efter två battles så gör jag en ny server. Kan du få vara spec? Oj, vem är du? Ja, Q, okej. Du får skriva det snabbare nu så. Jag kan ändra efter det här battlet, kan jag ta bort den nedersta till Q istället. Det får bli bra. Det ska bli kul även roligt eventuella Pokémon-spel i Switchen. Ja, det kommer bli så nice. Så sjukt nice med det, verkligen. Kan du spela en Pokémon Go-video någon gång i sommar? Det skulle jag kunna göra. Oh, jag har så dålig mobil. Kanske om pattan kanske kan spela in det. Vi får se, han har en jättebra mobil. Annars kanske, kanske. Vi kan kolla på det. Lycka till, Danny. Tack så mycket, Uders. Vart bor jag? Bor jag själv? Ja, jag bor själv. Det gör jag. Du vill inte spectata. Ja, tyvärr måste jag göra så. De sista två som kommer in. För det är egentligen fullt på 8. Jag fattar inte varför de har 10. 23 likes. Ja, tack så mycket allihopa. Och just det, vi har den här nu också. Jaha. Vi hjälper till här. El Paprika. Yay! Det är bra, tack Per. Hur är läget för dig? Bom, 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 bom. Hopp! Hadouken! Oh shit, på fritt, de är redan här! Wow! Jag tog Lo direkt. Nästa stream, ja, det får vi se. Fredag kanske. Det är snart år. Oj då, grattis till förskott. Vad kul. Vad roligt. Billa roligt det. Oh, jisses. Vänta. Wow! Nej! Avicii är död. Du är bäst. Ja, det var tråkigt. Hans musik lever kvar. Du, är jag bäst? Oj då, ingen protest. Paris Zelda spel. Det är nog Breath of the Wild tror jag. Det är svårt att slå det liksom. Det är så pass jättebra. Nej men, varför läser jag chatten när det kommer gubbar? Det var en dålig start nu tror jag. En av mig tittade från Sydney frågade om jag bor och sa in a house, yeah, it makes a lot of sense. Ja, det var bra, bra svar tycker jag. Wee! Han är bäst. Ingen protest. Hoppa. Okej. Wow! Jag tog honom. Är alla bra eller? Jag hade varit därför de var så snabba. De sprang bara rakt över. Nu förstår jag. Nu förstår jag. Ah, jag tog honom! önskar att Danne ska spela med patta, frågetecken. Önskar du det, kanske? Eller är du fundersam om du önskar det? Åh nej! Ah, jag tryckte på knappen! Nej! Jag skickar på friend request. All right, nice. Då när jag byter server ska jag acceptera det. Åh nej. Åh nej, jag trodde jag skulle hoppa ner och ska äga dem. Ah, tusan. Kan du göra en video när du gör alla ballonger i Super Mario Odyssey? Jag har ju gjort massa sådana videos. Jag ska nog göra fler tror jag däremot. Wow! Oh shit, pommes frites! Ah! All right, det är lugnt. Vi måste bara ta dem här. Oh, Jesus! Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Jag är rädd. Macaroni! Okej, pa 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 ta pa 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 turu. Oh nej. Hallå Ken! Yes! Ska vi äta det här området nu? Äte! Vad heter spelet jag spelar nu? Det är så i titeln, min vän. Kolla! Oh shit, de ägde oss verkligen i starten, men vi tror kan vara... Nej! Tusan! Stopp! Get some help. Om jag sett One Punch Man, ja. One Punch! Det är så himmelens bra. Dö inte. Jag gjorde mitt bästa. Bye alla. Kuchirti. Yeah, Marco, I don't speak that language. Unfortunately.
Okej, okay, så det var Q som ville köra Spectator. Och då får vi in... Vänta, va? 1, 2, 3. Det var ju det där med förut. Nej, jag förstår inte. Det är ju så. One punch! Somebody touch my spaghetti! Du, gillar du dig själv? Jag gillar mig själv. Jag tycker jag är okej. Okay. Du önskar du hade Splatoon 2. Ja, men det förstår jag. Det är ett kul spel! Det var kul. Det ska gå en stund. Kommer klockan 2. Oj, så länge ska jag inte köra. Du vill ringa mig. Nej, det får du inte göra. Erdev, hjärta, älskar dig. Nice, vad bra, vad fint. Det blir Spectator igen. Åh nej. Nästa kanske inte blir det. Dr. Majora, hej, välkommen tillbaka. Hur är läget? Ja, precis. Man kan kolla upp och säga. Marco, how you doing? Det är svårt att komma in folk som pratar annars med klockan 12. Klockan 12 kanske. Då är jag nog kvar, skulle du säga. Det är svårt att få komma in på ett andra språk när det inte är engelska. Då blir man så här bara, ja, hej, du är välkommen, men jag vet inte vad jag ska säga. Jag får ingen ringa mig särskilt, jag vill ringa dig. Ja, det får du inte göra. Det är för jag inte vill det. Hopp. Hopp. Och bopp. Hopp. Åh, Jesus. Hör du? Åh nej. Okej, vi tar den här tiden. Vad heter jag? Jag heter Danne! Åh nej. Hopp! Åh, shit på fritt. Nej, jag tryckte på knappen igen! Varför? Oh. När blir du 31 år ung? I januari. Har jag Messenger? Ja, jag har Messenger. Vad heter du? Danne. Det är svaret på den frågan. Det kanske är svårt att lyssna ibland. Längt efter 8. Ja, jag har redan förbetalt den, ja. Det kommer bli nice. Ja, men precis. Jag kan inte ha alla som ringer mig hela tiden. Bop. Oj! Yay! Du blir 12 år i januari. Kolla! Inte illa. Grattis i förskott, men. Åh nej. Whee! All right. Nej! Heter du Danne eller kallas... Jag kallas Danne. Ja, jo, det är sant. Jag heter Daniel. Det är sant. Tjenare Pontus, är det bra? Hej Pelle! Pelle är här. Allting blir bra när Pelle är här. Är det bra med dig? Dö inte, jag gör mitt bästa. Jag gör mitt absolut bästa. Vi ska klara det här, hörni. Vi ska klara det här. Åh, shit, pomfrit. Det här är ju helt galet ju. Åh, nej. Åh nej. Nej! Åh, Pelle var med! Nästa helg kanske du får Nintendo Switch. Oh, gissas vad kul. Vad ska du spela? Potatis med korv. Nej, med sås! Allt blir bättre med sås! Fantastiskt! Vad jag heter? Ja, det får du inte veta. Har du ett SNES Classic Edition? Ja, det har jag. Jag har inte en NES, min brorsa har en NES däremot. Men jag har bara funderat på att köpa det, för det kommer ju så här Atari Commodore 64 så här classic nu med massa så här gamla grejer. Och det verkar jättecoolt. Det här, inte för att jag tror att det är såna grejer som folk kanske vill se, men det här var coolt då för mig. För det är många såna grejer som jag skulle vilja pröva. Det här var kul, med många såna här roliga gamla grejer. Gamla skojare. Åh nej. Jag vet inte vad så. Jag vet inte hur det. Ja, det var synd. Hans musik lever kvar däremot. Det är bra med dig. Vad bra, Pelle. Vad bra. Det fyller 15 år nästa februari. Inte illa, Emil. Inte illa. Nej, du kommer inte få veta det YouTube-meningen. Nu får du sluta fråga. Erik, hejsan hoppsan. Är det bra? Jag kommer att få Zelda Breath of the Wild. Oh, Splatoon 2 och Mario Kart 8. Kolla, vilka fantastiska spel. Det kommer att vara så roligt på dem, Frasse. Det kommer att bli så nice. Nu gör jag en ny sån här. Nu gör jag en ny sån här. Jag ska först byta vapen. Equipped. Somebody touch my spaghetti! Somebody touch my spaghetti! Du är så glad sprallig där till. Ja. Jag försöker hålla igång. För att hålla igång så man är igång. Password, tack. Då ska vi ha 8888.
God morgon, god morgon, god morgon. Vi har förlorat, så kan det gå. Och var det Parzival som inte fick vara med förra gången? Eller vad heter du? Jag ska snart köra lite Zelda Breath of the Wild. Awesome, awesome. Hussein, känner du? Är det bra? Somebody touch my sauce! På Switch har du Zelda Mario Kart och Snipper Clips. Ah, mysigt. En Splatoon 2 Amiibo. Awesome sauce. Awesome sauce. Ja, det var Akakatter, så var det. Parzival var med förra gången, så var det. Fast kul, du ville ju köra Spectator. Det var ju schysst. Så Parzival var med i alla fall. Tänk om du ska fylla... Oj, så gammal kanske jag inte... Vad får du säga? Man vet aldrig. Mystic, känner du dig bra? Förresten, du har skaffat glasögon. Awesome! Det ser säkert jättekult ut på dig. Det verkar vara sån här cool kille som bara... Hej, glasögon. Jag kan den här. Känner du? Kan du svara på en friend request? Ah, just det. Om jag gör det nu så kommer jag bli utkickad. Så det kan jag... Jag får göra det. Jag ska göra det så fort jag kan. Du blev inte sist. Nice! Zelda Breath of the Sauce. Breath of the Sauce. Ska jag få hörlurar? Nu ska jag sända alla... Jag hatar väldigt mycket. Du har sända några... Jag kan inte höra min stol. Jag hör utan att hörlurar klappar ur. Åh, oh, Jesus. Var det var så illa? Tur fick jag att du skaffa nya då. Eller du ska få nya. Du ska få nya. Tur det i alla fall. Det var inte illa. Åh, oh, nej. Jag menar, det var med att hoppa ner där. Breath of the Sauce. Det spelet skulle jag vilja spela. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh jo. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Vart är du? Buse. Din buse. Jag har också glasögon fick det för ett år sedan. Awesome. Awesome. Du har förberedts Hyrule Wars i Switchen. All right. Coolt. Är du så här glad och sprallar hela tiden? Inte så mycket när jag är själv. När jag är själv, då chillar jag ju mest. Se på film, då sitter jag ju inte och pratar så mycket för mig själv. Vilken sås? Bea. Bea-sås. Bechamel. Bästa. Är du? Hej, jag tog Henke, snyggt. Vad heter du på riktigt? Det heter Danne. Eller Daniel. Åh nej. Oh, så ja. Ingen spam, nej precis. Wild, Venus. Ja, det här var bra. Åh, Jesus. Kom igen, ta det. Bli vän med mig, tack. Ja, jag ska bli vän med dig, skulle du säga. Okej, nu du. Och hopp, doink. Ser så här. Boof, the boof, the boof. Yay, kolla. Record him, we did it, bros. Hej, Lax, är det bra? Favoritsås, det är faktiskt Bea. Jag gillar Bea. Världens bästa Bea. Det är Bea, Bea. Bea med lite sting i. Det är den bästa Bea. Efternamn? Åh, det tänker jag inte säga. Det finns, om du är noggrann på kolla kanalen finns det ganska lätt att få reda på. Men jag kommer inte säga det. Du får söka upp det innan man. Legend of Danne. Breath of the Dannes hörlurar! Vilken av dem? Jag är två. Hör du? Wow! Hörru du, det var inte okej. Okay. Hur länge är livestreamen tills du slutar med liven? 12 eller 1, beror på hur taggad ni är. Och hur länge taggad jag är? Ska jag se att han färger mer på deras plan halva? Ja, vad tusan! Det kommer mer, vi fixar det. Vem är det som gjort det här? Be mig lite stingy. Oh shit på fritt. Åh nej. I have the sauce. I have the sauce. Bap. Bere-bere-bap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 . Wow! Shit på en fritt! Danne Chefsson, ja. Nära var det nog. Så. Oh, Jesus. Oh, så ja. Gick bra. Jag tror det är bra. Kommer du använda Nintendo Labo när det kommer ut? Jag är inte så sugen på det. Det ser så konstigt ut. Vi får se. Jag kommer inte förköpa någonting. Oh, snap! I heter du Lunati efternamn? Nej, det gör jag inte. Splatoon roligt. Jag tycker det är roligt. Vad tycker du? Tycker du att det är kul också? Så känner jag inte. Du ser mer Spirit Facts. Ja!
Visst är det coolt? Jag tycker det är jättekul. Jag kommer att spela in lite grann efter streamen. Jag kommer att spela in det och jag ser fram emot nu att äntligen bara spela in Ni No Kuni 2. Det kommer bli kul. Nej precis, inget svärande hörni. Jag tycker att Nintendo Labo har ju redan kommit ut. Har det? Oj då. Jag trodde det skulle komma sen. Ja, jag har ingen aning. Jag är inte jättesugen på det. För det ser så konstigt ut. Någon som byggde ihop det på livestreamen någon dag sen. Jaha, då har det kommit då kanske. Men jag har inte så här. Alltså, det är inte det jag tror det är dåligt egentligen. Det är bara att det är för dyrt. Och jag har inte plats att ha såna grejer överallt. Jag har som ingen plats där jag bor. Oh, min favoritbana. Diggy diggy sauce. Får jag lägga till vad det efternamn eller? Nej, då får han söka upp det om man vill veta det så eller hon vet jag. För den som vill veta får söka upp det. Det är supported. Det kommer ju inte hjälpa någon om de ska äda mig på Facebook, för jag kommer ju inte äda någon som jag inte känner. Upp, plus jag är aldrig inne på Facebook så. Åh nej. Det är supported. Den ska jag lägga in på min stream deck. Jag har en konstig labo med en kompis här, ganska tråkigt. Bea, skulle du kunna vara snäll och skriva alltså den här memen disappointed till mig på Discord? För då ska jag kunna lägga till både den och den andra när jag ändå gör det samtidigt. Då kan jag vara duktig och göra dubbelt kanske. Då kanske det går fortare för mig. När jag är mer inne i det. Jag kom till labo, jag och en kompis och hade det ganska tråkigt. Det känns som att det är så att de försöker göra någonting revolutionerande. Alltså det är så att man tänker bara, nu ska de göra någonting helt nytt. Men varför? Det är lite grann, det är så jag tänker. Varför gör de just den här grejen? Det känns konstigt. Men, vad vet jag? Det kanske är världens coolaste grej. Jag har ingen aning än faktiskt. Åh, det jag träffade! Nej! Vad sista där. Så går det i stan. Hejdå, hejdå! Tidigare, ha det bra. Oh, jasså Erik, vad nice. Då kanske du kan vara med en annan gång när vi kör. Bidi. Hör du? Oh, shit, på fritt! Åh, oh, kolla! På min person måste stå killen som tycker att sås är fatalt. Ja! Eller hur, det är bra. Bra sak att ha där. Åh, shit man fit. Vi ses förra veckan. Åh, nice! Du, kolla nu äger vi ju. Vad är det som händer? Så här bra brukar det aldrig gå. Sådär. Ja, det är bra, B. Du är bäst. Ingen protest att B är bäst. Hej, kompis! Jag skojar, var vi inte kompisar just nu? Jo, vi är kompisar. Nu är du, kom igen, battle on! Nej. Åh nej, åh nej! Percival bara ägde mig! Shit på en fritt. Du är ju bra, tack så mycket. Attack! Random sauce. Ja, så mycket sauce. Åh, bechamel sauce! Ba-da-ba-ba-o. Någon har varit duktig här, det gillar jag. Bra jobbat. Bra jobbat, kompisar. Åh, bra, han tog bort några gula där. Och så kör vi så här. Hej, kompis. Åh, snap! Kakan! Vad tusan! Tjena gaming, jag måste gå. Okej, ha det bra Mackan, tack för att du kom förbi min vän. Oj, shit, vad gjorde jag så här för? Det var inte meningen. Jaja, det kan det vara. Vi kommer om några veckor, all right. Inte illa. Disappointed. Stackars Avicii, ja det var tråkigt. Hej, kolla, det blir vinst, den är redan på nje. Hej, nu. Fantastiskt. Så då ska jag acceptera någon som har skickat en friend request här nu. Två stycken, hoppas det ryms. Jag blir ledsen ifall det inte ryms. Bam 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 bam. Come on bros. Så långsamt bara ska jag acceptera någon bara. Please wait, jag väntar. Så, yay! Och en till. Bra spelat, tack så mycket. Det går bättre än jag har när jag gillar när jag har, jag gillar när man har rollen. Men jag tycker det går bra med den här så. Måste säga sauce, what's saucing today? Yay! Så, playing. Nu ska jag göra en ny. Nu ska vi göra en ny lobby. Okej. Vad är ditt switch ID? Där uppe står det, min vän. Boing, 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 boing. Nej, jag tyckte det var fel!
Så synd att det är ojämnt. Jo, men det är så svårt. Vad ska jag göra liksom? En ACL, tjena, det är bra. Kan jag bli med? Vill du vara med här? Det är ju alla som... alla, det är brand. Jag bestämmer ju inte det. Det är Private Battle. De första 7 som joinar får vara med. Ba-bam, ba-bam. 7-7-9-9. Haha! 7-7-9-9. Kan du visa all det Switch-spel? Nej. Det är synd att, så här, hur mår du den? Jo, jag mår bra, jag mår bra. Jag är väldigt i slut i kroppen. Man, alltså, vi har ju arbetat ganska fysiskt i helgen. Det är mycket, mycket springande. Och, vi har sett på massa teater också, vilket var ganska lugnande i och för sig. Men att springa runt och jobba och bygga grejer, det var ganska tungt. Men det var kul. Jättekul. Vi var i Luleå och byggde en teater. Så blir det. Eller ska ni livestream? Tack så mycket, tack så mycket. Men så jag tänker att det blir skönt. Det är skönt nu att kunna att vara här och spela lite grann faktiskt. Har du Snippeklips? Jag har Snippeklips. Det finns, jag har till och med en Let's Play på Snippeklips med Berra, Kapten B. Hej, jag vet det är Daniel Litt, erkänner du Daniel Litt. Det heter jag inte, men nu är det dags för dig att fråga, för jag tycker du är tjatig nu, så nu får du lägga ner det. Kom igen, jag har hört att What's on my Switch, såna intressanta. Oj, vad är det för någonting? Kan du göra, jag kan inte göra en What's on my Switch. Oh, jag vet inte, okej. Okay. Är du kär i någon? Inte just nu. Det är jag inte. Kapten Dutt. Kapten Dutt, vilken perfekt namn. Hej, okej, okay, ha det bra lite kung. När spelade du Zelda Breath of the Wild senast? Det var nog när jag gjorde en stream på det senast. Jag har inte spelat det sen dess faktiskt. Diddle-diddle-diddle-diddle. Bella-do-da-do. Hopp. Nu du. Wow, snap! Woo! Switch gamer, gissas, amaliga. Point. Nej! Åh, Henke! Du kommer säkert vinna den här matchen också. Tror du det? Vi får se. Ja, vi får se på kanalen. Precis. Pelle har koll. Pelle har koll. Pelle har koll. Pelle är bäst. Ingen protest. Edde Hockey, tjenare. Long time no see. Hur är läget? My man. Är det bra? Hej då, lycka till. Yeah. Yeah, boy. Det här... det är en rapsås. Och det är en rap om sås. Och när jag slår på... Heter du Hedgy av en speciell anledning på Switchen? Ja, Hedgy är ju... det är ju faktiskt ett smeknamn som jag har fått av mina amerikanska kompisar egentligen. Eftersom att min efternamn låter lite grann som Hedge i början på namnet. Och det har som blivit en grej då att jag heter Hedge. Eller det blev Hedgy. För att jag valde att göra det lite mer eget. Men Hedge är liksom nära det jag heter. Så, snap! Är det någon som vet man ska Mario Maker? Om man kommer, det är inte sagt än. Men Q, står inte bara där för tusan! Det kanske inte är ditt game. Det här, nej, det verkar inte vara det. Vad tusan, IKT, ja precis. För det är Hedgehog kommer också från, för det är mitt spirit animal. Vilket var passande till mitt namn. I och med att det är nära det. Epic Soul. Boink. Okej, nu måste vi. Vi måste gå in här och sneaky. Whee! Hade varit med om jag inte var i stan. Ja, så kan det gå. Men då är det med en annan gång kanske. Nej, men så det, och sen så, det är därför min engelska kanal heter ju Epic Hedgy. För att jag ville vara en episk igelkotte. Whee! Shit, pommes frites, det här kommer inte gå bra. Det gick ju bra i början. Spelade en igelkotte, undrar vad ditt är. Ditt. Jag tror ditt är en awesome sak. En awesome sauce. Ah, kolla, vad hände? Vad hände? Var det någon som stod stilla? Vad tusan. Det blir så obalanserat om en person står stilla, då är man körd. Japp, du står still, Q. Vad tusan. Spinnar faktiskt på två på Nintendo Switch. Bara på Nintendo, ja precis. Det finns bara på Nintendo Switch. Stämmer bra det.
Jaha, Q kanske blev disconnected. Wow! Ah, kom igen! Nej, ut! Ut nu det här då! Kom igen. Ja, så blev det. Kanske ett lejon. Ja, det var jävligt coolt. Vi får inte bara på nedan. Ja, precis. Nej! Ja, det blev något fel där. Hoppa ut, så blir det. Alla disconnecta, vad konstigt. Jaja, vi bygger upp det. Vi bygger upp en varg. Oh, Beatrice varg. Det lät som du. En riktig cooling. Det tror jag på. Det tror jag det. Det tror jag det. All right, kan vi komma in här utan mot den här grejen här så? Din är björn. What? No way! Mind blown, säger jag. Björnboss. Men vad måste jag se det här? Det här är kanske det enda grejen jag tycker är riktigt irriterande med Splatoon. De måste visa det här enda gången man går in i spelet. Så sjukt weird. Det går inte bara skippa det heller. Jag vet ju de här grejerna. Herregud. Jag kör en sista match. Jag kommer tillbaka under klockan 12. All right. Utter. Utter är bra. Hej Neo. Ja, vilka är era spirit animals? Jag kanske kan skriva det. Så får jag veta. Det kommer svårt att komma ihåg alla spirit animals. Men det kan vara bra. Är någon annan som också har en ilkotte? Boink. Nu hoppar jag hit. Lobby. Boink. Vi ska gå in i private battle. Och så gör vi password och så gör vi 7777. 7777. Bam. Apropå obvious, har ni tänkt på den enda. Vänta, varför what? Varför skickas inte för? Sign in. Vad då sign in? Och här blir utkickad för. Vad är det för... vad håller de på med på YouTube egentligen? Enda Legolas gör i Lord of the Rings är att säga att det som är obvious. Ja, jo, precis. Han säger det typ bara, there is blood in the air. Eller, there's blood has been shed here. Man bara, jo, det är bra där. Splat zones. Det kan vi höra. Det är kul. Splat zones. Så ja. Boink. Captain obvious. Ja, men gud ja. Det är, han, jag är bara obvious uttalen hela tiden. Det är gepard. Det är supersnabb när du flyr. Oh, all right. Gepard är cool också. Jag gillar dem. This forest is old. Legolas. Ja, han är lite grann som han är. Q och NAC. Ja, NACL. Kom igen nu då. Ett video på sånt är för roligt, kan ni tänka på. Ja, precis. Jag har sett den förut, tror jag. Jag vet inte, sjukt. När man ser filmen så tänker man tänker bara på det. Man bara, ja, visst. Så varannan grej han säger är bara såna här, man bara, jo, someone has died here, man bara, du står bredvid en stor hög med orcher, bara, jo, någon. din är kycklingen från Just Dance 2018, ah, okej. Okay. Kycklingen från 2018, va? Det var bra, jag gillar det. Bam, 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 bam. Oh snap! Nej! Ah, minimannen! Får jag den på switchen? Du går in i på din profil. Och sen äter du in den där siffran där uppe på vänner. Kan du göra en Fortnite-video med pattan? Kanske det någon gång. Hörrni, det är inte vi Splat Zones nu! Wow! Wow! Yes! Vi tog det! Du är bäst. Yeah, boy! Snyggt. Riktigt snyggt. Åh, nej. Ja! Nej! Jag är räddis! Jag är räddis! Yay! Du tog det! Du är svart i Supergirlsplatoon. Nej, det tror jag inte heller. Du bara ljuger. Du är bäst, Pontus. Åh, nej.
Åh nej. Okej, det gick bra. Du kan vinna den här gången. Ja, det tror jag. Det känns som det går bra för oss. Woo! Wow, nej! Nej, tusan! Varför kontroll hade du till Sun Pokémon? Hej förresten. Hej Pokémon och Fortnite. We lost control. Åh nej! Vad sa du? En kvar! En remaining! Det är på 3DSen som vi körde i spelet. Du är inte Reddis, du är Danne. Jag har ont i kinderna för att sitta och ler så mycket, Danne. Åh, det är så fin du! Och bara därför kör vi en... One punch! Bäst, ingen protein. Vi tar en till sån. Det är ganska fort ändå. Boink. Hej Zelda Björnsystern! Det är dubbelt. Jag tror det är dubbelt för att du hör nog från mina högtalare också. Konstigt. Du är vantback. Bälte i SUV-fraktion. Jaså, oj då. Det ekar Finbäcken. Men vad tusan. Jag förstår inte varför det är så. Jag har ingen aning. Det är så himla konstigt. Jag tror att det är för det är eko. Alltså det är för att ni hör på det som jag hör också. Kanske att det får dämpa det ljudet kanske. Så konstigt. Jag förstår. Det är som att det varannan gång blir det så också. Åh nej. Åh nej, minimannen! Det är Love. Jaha, så där ja. Vad är lösen? 7-7-7-7. Jag förstår inte, tror jag. Men det är ju bra. Hopp! Jag förstår ingenting. Åh nej. Kom igen! Ta kontroll! Chaos control! Yay! Vi tog den. Vi hör inte ekot. Konstigt. Woo! Oh snap. Erik Pirik. Vi smakar på färg. Oh Jesus. Oh nej. Wow. Så snyggt. We take the lead. Yay. Det kommer ett Hero Academy spel i år. What? Ja, det kanske blir som ett fighting spel eller? Eller vilken sorts. Ja, i och för sig. Det är väl det de har. Men det ska vara kul. Det lät som ett roligt spel att kunna vara. Eller det kanske blir så lite Dragon Ball-aktigt så här, som det brukar Dragon Ball-spelen som har varit väldigt, som bara fighting liksom. Men det här var coolt faktiskt. Du vinner. Jag tror det. Det känns som vi går bra för oss jävlar. Vi får se. Det kommer att gå bra. Ska ni se. Åh nej. Oh yay! Vi är slut på färg. Woo! Du har inte Splatoon, men du ska kanske skaffa. Awesome. HB. Hur länge mer ska du streama? 12 eller 1. Vi får se. Oh, Snapperoni! Nu tror jag vi vann. Yay! Vi vann. Men om jag gör så här då, vad händer då? Om jag gör så... Då blir det ingen ljud. Men för här då? Vad ska man inte vara vanligt? Touch my spaghetti! Vad konstigt. En jätte-entertaining screen. Vad bra! Vänta, nu ska jag byta va? Nu ska jag låta nu. Ja, precis, vi två stycken. Det andra är säsong 3 av My Hero Academy. Har det börjat? För jag började titta på den serien med Captain B. Magnificent! Hej! Läget med. Är du taggad? Är du med? 5566 blir det. Den får vi köra på. 5566. Om jag har Sims 4 eller Sims 3? Ja, Sims 4 har jag. Jag har till och med lagt upp någon video på det. Det är grymt, Anna. Oh, vad spännande. Vad kul att du påminner mig. Bra att du påminner mig. Då kan jag faktiskt kolla på det. Vi kör Rainmaker 2 idag. Det blir bra. Inte tower control. Looks good. Det är grymt. Åh, vad kul att höra. Måste dra. Okej, ha det bra Hugo. Tack för att du kom förbi.
Du är hemskt trött, vad tusan. Har du varit uppe och gamea hela natten? Säg mitt namn. Say my name, it's Love. Hej Love. Love. Kan du lägga ut en Sims-veden eller ström? Det lägger ut 3 Sims-videos som det är det du undrar över. 3 stycken tror jag. Sims 4 med djur. Oj. Jag har bara Sims originalspel tror jag. Bättre. Eller det är det och så har jag, jag tror jag har jobb grejen. Åh nej. Jag failade. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Tusans elände. Parsival. Parsival. Oh, ready player one. Come on, bro. Vi tar det här. Vi fixar det. Vi har det. Vi ska ta det. Hopp. Bara. Kom igen. They have the Rainmaker. Oh, nej. Wow. Oh, nej. Oh, nej. Jag är räddis. Ha! Hadouken. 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 Så ja. Kör, kör. Nej! Vad gör du, Q? Fel håll. Ska vi spela Splatoon-banorna? Vilka banor? Kom igen, Q, spring! Oh my god. Mm, 2019 kommer ett nytt Mario Luigi spel som spelar. Ja, det kom, det fast är väl inte nytt. Är inte den här remaken på Bowser's Inside Story? För det är väl det och eller? Har jag misstolkat allting? Men det är inte omöjligt som helst. Det är lugnt. Okej, nu tar jag den här. Nej! Checkly Bros, är det bra? Nu kommer en uppföljare till Mario Luigi Bowser Inside. Jag har en uppföljare till det. All right, coolt. Ja, men då så. Då är ingenting omöjligt. Jag väntar och ser vad det är innan jag kommer med information. Men det blir bra. Det är i alla fall det jag fått svar. Okej, all right. Men det är säkert bäst. Ah! Jag såg det precis. Shovel King, är det bra? Det är det spelet. Okej. Okay. Det blir bra. Det loser sig. Det loser sig. Åh nej. Åh, du där. Åh nej. Tog jag vägen? Åh nej, åh nej, åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Ah, Parsival. Hej, Alvel, bra. Du kommer vinna säkert. Tror du det? Jag vet inte tusan. Det känns som de... Nu tar vi tillbaka lite grann. Men hörni, Q! Spring! Stå inte där! Q, vad gör du? Åh nej. Oh. Boink. All right. Ha! Oh nej. Oh nej. Nej! Det kommer DLC Pack Breath of the Wild. Kommer du köra det? Om det kommer rätt, ja. Om det kommer rätt så kommer jag göra det. Definitivt. Men jag menar, det har ju redan varit 2 stycken. Det är frågan om de gör en till. I och för sig är det ett populärt spel. Så det blir inte omöjligt. Men jag har inte hört någonting om att de ska göra det. Erik Perik, vad gör du? Kör in! All right. Kör in, Erik! In! Kan man inte köpa Spirit Track på e-shoppen? Man ska kunna göra det, tror jag. Danne, är du en dramakung? Ja, det ska jag. Kanske, lite. Åh, kom igen hörni, in! Varför kör ni inte in? Woo! We lost the Rainmaker! Åh,
Okej. Kom igen. In! Gå inte tillbaka, Erik Perik. Vad gör du? Erik, vad gör ni? Trollar ni mig eller någonting? Vad håller ni på med? Okej. Vi ska bara hit upp, hörni. Det är lugnt. Nej! Oh my god. Jag tror faktiskt det finns på Wii U. Någon annan version faktiskt. Oh my god. Det var på kanten. Kom igen. Oh, så. Den heter Octa Expansion. Det kommer bli kul. Det kommer du ihåg att din dator suger, men man får köpa en dominerdator. Jag vet inte om vi gör det. All right, nice. Du kommer förlora. Ah, nej, vi vann. Oj! Vi tog det som en chef. Jag vet inte vad jag ska göra. Du ska springa mot slutet. Det finns mot slutet. Bra Daniel, ja eller hur. Jag har 2DS för annars får jag ont i ögonen. Men man behöver inte ha igång 3D när man har. Det har jag inte ens när jag kör min 3D. Framförallt det spelar in, men det spelar ingen roll om jag har 3D på eller inte då. Vilken är favoritlåt Daniel? Det är en Kansas-låt. Carry on my wayward son med Kansas, det är min favoritlåt. Hela Kansas. Den är bra. Jag brukar ha jättemånga expansion packs i Sims 3. Eller, du brukade? Jaha, det spelar lite mycket. Ja, det är ju det. Det är nice, det är nostalgi. Använder aldrig 3D på en 3DS. Nej, jag gör faktiskt inte det. Inte jag heller, alltså. Jag ser liksom inte. Det är ju coolt, men samtidigt, jag spelar ju in och så får ni liksom, det jag spelar in ser ni också. Tänker jag att det ser jag samma sak, tänker jag. Oh, snap. Wow! Jesus vad det splashade. Jag har ingen aning om det var så mycket splash. Åh nej, de kommer äga oss. Åh nej! Oh, Jesus vad det går bort för dem! Wow! Det kommer ingenstans! It's only game. Why do you have to be mad? Åh, vi blir vägda. Min favoritspel är Breath of the Wild. Min favoritspel är Breath of Fire på PlayStation 1. Du kollar på 3D, ingen virtual console. Jag för mig att jag har sett det på Wii U virtual console. Jag kan ha fel. I kill you. You kill me. Oh no. 8899. Bam. Men nu kör vi kör vanligt igen. Oh yeah. You lose. I do. Önskar komma nytt Mario Luigi Partners in Time. Jag har inte kört det. Inte originalet ens. Bam, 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 bam. Jag har smaken av vattenmelon. Gillar du inte vattenmelon? Jag tycker det är gött. Ska jag vara med och spela? Du får vara med och spela om du vill. Om du vill det så får du gärna vara med. Var det inga fler som vill vara med? Shit på fritt. Vad hade vi löst nord? 8899. Mario Idibus Insight Story var mitt barndomsspel och mitt skitspel. Ah, mysigt. Jag har inte kört det heller. Det är många sådana där Mario Luigi-spel som jag aldrig kör faktiskt. Hej! Hur går det för er egentligen, Danne? Vinner ni? Ja, lite grann. Vi vinner lite grann och förlorar lite grann. Det går lite upp och ner. Det är lite grann så det är. Det är lite så det blir. Men ja, det är så länge vi har kul och det har vi. Eller hur hörni? Visst har vi kul? Jag tycker det är kul.
Hur går det för dig då, Kimmy? Fick du en lugn söndag idag eller är det bara jobb som vanligt? Gisses vad du gjorde bra jobb med nya Sims-videon. Det måste vara ett jättejobb verkligen. Jag såg det, jag bara, men hallå. Jag ser liksom så här, bara gud vad hon har jobbat på med det där huset och gubborna och allting. Det kring och städar och lyssnar på streamen då. Ja, vad kul. Det får ett hjärta. Här får hjärta från Danne. Hjärta från Danne. Du får göra en Sims-hjärta. Kimmy, jag dödade Danne med färg. Ja, du bara splattar mig. Nej, du, här verkar som att det inte var lika många som vi kör nu. Så då kör vi... du kommer inte in. Ja, men då kanske det är något fel med servern igen. Så då kör vi ett sånt här battle. Jag kör regular battle. Och då går också joina mig mellan mellan gångerna. För första gången brukar inte alla kunna följa med. Men då kör vi på det. Istället. Min mössa igår, vi är jätteglada över. Det finns en bild på coola grejer vi ska. Din mössa kom igår. Ooh, nice, nice. Det tog några timmar med den videon. Det förstår jag, Kimmy. Jag såg den videon, jag bara, oh my god. Men det var roligt. Och så när, alla, och så när jag såg... när jag hörde alla företagsnamnen som alla har fått, jag bara, hashtag, inte sponsrad. Det var roligt. Det var sjukt roligt faktiskt. Du skulle visst joina. Ja, men du kan joina här. Det här är fortfarande, alla kan ju vara med ändå, liksom. Hashtag, inte sponsrad. Det här är också svårt när man kör regular, för då vet jag att det är mycket mer... Alltså, det är så himla blandat med folk, liksom. Åh, vissa har kört så himmelens mycket. Ah! Precis, ja. Jag tyckte det var jätteroligt i alla fall. Klas Olsson. Jula. Jag bara, ja, det kommer de. Så bra. Hörru du, sa jag. Ja. Det fyller år på onsdag. Ja, så det är det. Inte illa. Grattis till förskott, min vän. Åh, nej. Hur ska det gå? Åh, nej. Oh, my God. Åh, nej. Nu skjuter de på mig igen. Lägg av med det där. Ingen skjuter på Danne. Hashtag, skjut inte på Danne. Du förlorar idag. Är det sant, Lelle? Men grattis. Grattis på födelsedagen. Inte illa. På en söndag. Har du fått någon tårta då? Jag hoppas jag får mycket god tårta. Åh, just det, Kim. Jag hörde ju att din grabbis, att han fyllde år igår. Jag hoppas det fick tårta han också. Jag skrev minsann till honom. Han verkar ha en bra dag. Hoppas jag. Och ni fick en bra dag ni också. Åh, Jesus. Åh, nej. Oh no. Hashtag skjut inte på Danne, det är bra. Det är bra att du är med mig, Alve. Blä. Hörru du, sa jag. Men, vad träffar ju? Nej! Det fyller år snart. Nej, inte illa. Inte. Kan du spilla rankad? Men det är så svårt. Alla kör så himla seriöst när man kör rankad. Jag tycker det är roligt att köra regular, för då kan också ni vara med. Vilket jag tycker är roligare. När det inte bara jag och mina försök till att vinna. Snart ska vi börja jogna igen i alla fall. Det blir mellan battles. Då. Här ska vi köra. Nu ska jag spela för att det lite bättre. Ja, för det finns andra. Jag vet att Mackan pratar om att det går så himla bra när man kör med motion. Och jag är såhär, men herregud. För jag har hört att proffsen kör med motion. Och jag pallar inte det liksom. Jag kör med pro. Pro controller, va? Och nej! Vill du ha igår? Vi hade jätteroligt igår. Ja, vad bra. Hoppas ni fick mysigt och äta tårta och se på kanske fin film eller något kul. Något kul måste ni ha haft. Men du, var lägg om den där, bort för den. Så. Åh, Jesus. Jag tycker jag kanske är bättre än Pro Controller. Ja, men vi har alla våra preferenser. Vad bra. Bra att du tycker det. Moink. Worf, tjenare, är det bra? Är det bra med dig då? Åh, shit, bomfritt. Det här blir spännande. Åh, kolla vad vi vinner! Det är helt galet ju! Jag redan på en choo-choo. Vi vann ju. Åh, snäpp. Och nu får jag äntligen poäng och pengar i det här spelet. Det har jag inte haft på jättelänge. Två gjorde ingenting! Åh, inte konstigt att vi vann då. Pro Controller också motion. Har den? Ja, man kan ha igång det i alla fall. Jo, det är så är det ju. Men jag har inte det.
Kanske jag plockar med en stor över mina händer. Ja, kanske är så. Du spelar moddat Minecraft ifall du vill veta namnet. Jaha, vad kul. Vilka moddar? Jag fick tips av David om några roliga moddar så jag skulle kunna pröva. Men jag är så dålig på att modda saker så jag bara, hur gör man? Jag laddade med Forge och så fick jag ingenting att funka. Men någon gång ska jag få det att funka så kan man titta på några roliga mods. Jag hittade en mod som, jag tror den som han pratade om. Han pratade om en mod som gjorde så att det såg som lite verkligare ut. Och ska jag köra Minecraft någon gång så kommer jag nog ha det. Bara för att göra lite, så lite fresh. Men jag körde ju Lucky Island och då hade jag inte den modden. Jag tycker mods är lätta. Det är kanske bara jag som inte fattar någonting. Får man hoppa in? Det är nu man kan hoppa in. Det var mellan battles, då kan man hoppa in. Kim, kan du göra en ny video? Hon gör ju nya videos hela tiden. Och det var så bra. Ja, precis. Nu är jag med. Okej, nu ska vi vinna igen. Vi ska vinna, vi ska ta dem. Nu är vi blåa så kommer vi vinna. Jag tror på det. Åh, blå och gult. Kom igen, hörrni ni. Åh, Jesus. Utters, nu får du köra. Inga skrik i chatten, hörru du. Jag kommer inte svara på din fråga om du skriker i chatten. Bom, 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 bom. All right. Upp, upp, upp. Upp, upp. Precis, Pelle, det är bra. Inget skrik i chatten. Ta bort de där skrikarna. Bam, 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 bam. Åh, Jesus. Åh, Jesus. Åh, nej. Åh, nej. Okej, nu ska vi. Nu är det. För jag körde täcket en gång i tiden. Jag körde en massa kompisar. Det var coolt. Åh, Jesus. Åh, Jesus. Nu är det. Kom här, men. Hör du? Jag ser dig. Ah! Skulle bli så sen ska vi resa till hemsidan och kan dela en spatron så fort. Ja, okej, nice. Visst bilar och vägar och sånt. Jaha. Kanske var den. Vad coolt de har massa såna moddar. Varför skriker man? Ja, eller hur? Dum fråga. Det är jag läser så mycket jag kan ändå. Man behöver inte skrika. Det är som att skriva och att det är otrevligt. Ja, precis. Om man skriker, då det är liksom... Nej, det tycker jag inte om. Det är därför vi har... Det är väldigt enkla regler vi har, liksom. Det är bara trivselregler, liksom. Hör du? Jag ser dig, minsann. Jaha. Mhm. Vi tog honom! Det gillar uttrar, det förstår jag. Uttrar är nice. Måste gå och älska det. Okej, ha det bra, Lelle. Hoppas en bra dag. Ja, precis. Precis. Men ni sätter helt rätt. Boink! Är det du? Wow! Nej! Ah! Kan jag testa Fortnite någon gång? Jag har gjort det. Det finns på kanalen. Det gick sådär. Men det var kul! Tessen är här! Känn hypen för Tessan, Europa. Tess är bäst. Ingen protest. Är det bra, Tess? Är det bra med dig idag? Det är söndag. Yay! Ah! Tycker du Pokémon Sun var kul? Jag tycker det är kul. Jag och Patrick har ju en let's play på det där vi streamar det. När han har tid. Det är våra streamspel när Patrick är med. Just nu. Och det kommer vi hålla på med ett tag tror jag. För att... Åh, Jesus. Ta då. Swedenbar. Hör du? Jag ser dig min son. Shit på fritt. Skit bra. All right. Det är bra. Det fixar. Åh, fick. Du, den här kommer vi vinna så det är galet ju. Om inte de har snickat förbi nu, det tror jag inte de har gjort heller. Kolla nu. Då blir det en diggy. Oh my god, det måste vara folk som står stilla. Så där bra går det aldrig om inte folk bara står stilla. Hej, tack ni. Hur är det med dig? Lite trött, det är bra, simla, nice helg. Grillning, gott sällskap. Åh, vad nice det lät. Grillat. Jag längtar till sommaren. Nu är det bara vinter fortfarande. Om ni följer Instagram så jag var ju i Luleå i helgen. Och sen så bara, det var bara snö överallt. Det ligger inte här. Det är bara en bit bort, vet du, i Luleå. Jag hoppas att vi kommer Mario Luigi till Nintendo Switch. Det hade varit nice. Det hade varit riktigt nice faktiskt. Hej, du kommer in och tycker att jag känner igen. Miffa är där också, vad kul. Jag mår jättebra, Tessen. Så det är bra. Hur mår du idag? Kobra, tjänare. Är det bra? GG, yeah.
Du var vaken hela natten. Ja, du sa att du tittade på en stream i 46 timmar. Det är ju helt galet. Vad är det för stream du tittar på så länge? Mm. Åh. Jag funderar om jag ska göra sånt där bett att om vi når någon sorts subscriber goal, för jag har en jättelång stream någon gång. Men det är lite grann, jag vet inte vad jag ska streama i en längre stream ens. Sen är det jobbigt. Vet du hur mycket energi det tar för mig att göra en lång stream? Men vi tar det när det kommer. Det löser sig. Vi fixar det. Någon Zelda stream. Okej, titta på en Zelda stream. Jag kanske ska ha gjort en sån. Om jag kommer upp till ett visst view, kanske jag kör Zelda Breath of the Wild på en stream. Det här var coolt. Bom, bom, bom. Skulle inte ens så mycket snö. Vi börjar barbacka och 20 grader. Jaha, ja, vad kul. Vi har snö överallt. Däremot så har det börjat smälta ordentligt. Det blev jättevarmt i veckan. Så det smälter bort ganska snabbt just nu. Så är det. Det är icke möjligt att joina dig. Är det icke möjligt att joina mig? Det ska gå. Mellan matcherna. Det är icke möjligt. Är du norsk? Det skulle inte mycket. Ja, precis. Men jag saknar. Jag gillar att grilla. Grilla, jag, även fast jag, du vet, även när jag var vegetarian så tycker jag var kul att grilla. Gör man många jättemånga kreativa maträtter på grillen. Det kan vara många coola grejer där också. Åh, shit på fritt! Ska jag spela Fortnite på en stream? Jag vet inte. Vill folk se det? Kan du testa snipperclips du och Patta? Alltså vi har ju en hel Let's Play på snipperclips på kanalen med jag och Kapten B. Det är bara att titta där, min vän. Jag kommer inte köra om den med Patta. Rolig mod idag för att göra en Let's Play mod, det tycker jag är roligt. Jasså. Oh shit, pommes frites. Har du någon mod du kan rekommendera då? Läsa vidare Game of Thrones-boken. Ooh, vilken bok är du i? Det ska gå, okej, men du. Gå du, ha det bra. Jag längtar tills sjätte boken kommer. Jag ser fram emot att läsa den. Game of Thrones har jag följt i många, många år. Tycker det är riktigt nice. Och sen när jag kom som serie, jag blev helt chockad. Jag bara, what? Ja, du läser första boken. Första boken och första säsongen är faktiskt väldigt lika varandra. Så det är sen det börjar bli lite annorlunda. De hittar på lite grejer, men det är bra! Jag gillar det. Det är bra grejer på olika sätt. Åh, shit, pommes frites. Nu går det inget bra för oss. Tjena, Dippen! Är det bra? Är det bra med dig idag? Vad spelar du för först, Pokémon Sun eller Moon? Snap! Vi spelade ju Pokémon Sun först, och sen spelar vi Ultra Moon nu. Jag tror de vinner. Nästa steg för steg exakt som vi ser. Ja, precis. Första säsongen är verkligen det. Det var helt galet. Jag tycker jag blev helt såhär, wait, what? Hello! Tror du nya Super Mario Bros. Är en port eller en ny spel? Jag tror det är ett nytt spel. Jag tror att det är så pass stort spel, så jag tror att de måste göra nytt. Jag tror inte de kan porta det. I och för sig gjorde de det med Mario Kart, men det tror jag att det var liksom. Nej, jag tror att de kommer göra det. Det är så pass gammalt nu, för Mario Kart kom ju relativt nytt innan Switchen släpptes liksom. Eller var det något år innan? Jag har svårt på koll. Men jag tror att det kommer vara. Jag tror inte det är en port liksom. Din gubbe dans till sången. Ja! Vad fantastiskt. Det tror jag på. Men jag hoppas det. För jag har svårt att se att de ska göra en portning liksom. Eller en port. Det känns dumt att inte göra en som ny. Shit. Jag funderar på om jag ska göra en video där jag diskuterar vilka karaktärer jag tror kommer vara med. Jag såg en annan kille göra en sån engelsk video och då tänkte jag, det skulle kunna vara kul. Vi får se om jag har tid någon gång.
Kan du göra en stream där du gör en ny save file Breath of the Wild 100% på en stream? Det lär ta till. Jo, det var det jag pratade om. Om jag gör ett viewer goal. Jag får tänka ut något sånt som man ska kunna göra. Om vi når ett nytt subscriber goal. Istället för att jag färre hår kanske jag gör en hel stream där jag kör igenom hela Breath of the Wild på en stream. Så får vi se om jag kör igenom så mycket som jag bara kan. Boink. Tror inte att alla kommer komma med. Jag mår bra. Det är bra. Och de fyra champions som finns med. Det som jag hade hoppats på, det jag vill diskutera, jag skulle tycka det var sjukt coolt om de gjorde lite grann som med Pokémon Trainer. Som de gjorde i Melee, där man kunde som byta. Man tryckte neråt B så bytte man som gubbe. Det hade varit coolt om de gjorde en champion-gubbe så man kunde som byta mellan de fyra så. Det har varit coolt. Kanske inte den starkaste gubben, men att man kunde som välja som alla de med The Root Protection. Och så byta in såna grejer. Nej, det har varit coolt. Alltid som har som någon special Link som bara har alla champions med sig liksom som attacker. Au. Har du spelat Undertale? Ja. Undertale. Jag spelade den som... True Pacifist jag spelat. Det är några som har frågat mig om att köra True Genocide, men jag har inte riktigt tagit mig an det. Nej, vad säger jag? Det är många som har frågat länge nu också, så jag inte borde göra det. Men jag, det tar också sån tid som jag inte riktigt har för att göra en sån grej. Det här var coolt. Pokémon Trainer var i Brawl. Var det Brawl det var? Okej, okay, my bad. Super som galen nu. Eller hur? Dan, du har inte grönt hår längre. Nej. Det försvinner, vet du. Det var semi-permanent hårfärgning som jag gjorde om igen i flera omgångar faktiskt. Men nu är det 90% borta. Det är fortfarande lite grann, men det försvinner nu. Men jag har bluescreenen så syns det typ inte överhuvudtaget. Du, jag såg det min sand, din lilla buse. Kom fram. Oh, shit, kom fritt. Du där. Oh, nej! Jag tror de blåa kommer vinna det här. Gisses alltså. Pokémon Trainer var ju bra. Ja, men precis. Åh, nej. Ja. Du är bäst. Jag vet inte, jag känner mig bäst just nu. Det går framåt i alla fall. Bam. Är det någon som bara står där? Kom igen. Varför är det så många som bara står där? Det är ingen bra. Det spelar ingen roll hur bra man är. Man blir bara ägd ändå. Hopp. Åh, shit. Åh, nej. Okej. Åh, nej. Nu då. Inkling såsigt släcker ljuset i inkling männen som ögon med Alfons Åberg. Åh, nej. Inte Alfons Åberg, nej. Japp. Vi förlorar den här, tror jag. Oh my god. Jaha, shit, pomfrit. Ja, det var ingen vinst för oss inte. Då kan det gå. Vi vinner några, vi förlorar några. Hej, läxorna klarar ni. Okej, Brille. Nice. Äntligen. Chatten är inte särskilt aktiv. Nej, det blev så idag. Och det är helt okej. Okay. Det behöver inte alltid vara aktiv. Så kan det vara. Get some help. Stop it. Nej, inte igen. GG. Ja, vi gjorde vårt bästa. Vi gjorde vårt bästa i alla fall. Men nu så. Nu kör vi igen. Åh, ska vi se. Jag är redo. Nu har vi förlorat en och vunnit en. Då känner jag bara, nej men nu. Nu styr vi upp tillsammans. Det kommer gå bra nu. Tjena, Viggo. Yeah, boy! All right. Oh, yeah. Pokémon Trainer var bra. Det kanske var det. Den gillade jag. Den var faktiskt cool. Jag gillade den gubben. Alltså, jag har aldrig varit bra på Brawl överhuvudtaget. Eller på Smash överhuvudtaget. Men jag gillade den gubben liksom. Det är ett kul spel. Du kollar. Jag fick det där bara för att jag kollade på kompis... Jag vet inte vad det är för någonting, men det låter bra. Hur går det? Vi förlorade just nu, men annars har det gått ganska bra, tycker jag. Vi har vunnit mer än vi förlorat, kan man ju säga. Och det är nice. Det är mer än så kan man begära. Och nu är vi lila. Så lila, då ska vi vinna. Wow! Åh, shit, bonfritt. Rumpnisse! Men rumpnisse också! Dill. Right. Whoop. Oh, nej.
Åh nej. Wow! Åh shit, pommes frites. Det här var läskigt. Jag spelar Roblox. Vilket spel är Roblox? Jag har faktiskt kollat lite grann på Roblox. Och det verkar ju ganska som att jag ska kunna göra roliga videos på det. Men det är liksom svårt. Det är så himla... Allting tar så lång tid att göra. Det är en YouTuber. YouTuber. Jag vet inte vad det är för någonting. Men det är en YouTuber, all right. All right. Hör du? Ah, kom igen! Maxilo, vilken chef. Måste gå. Okej, ha det bra, Neo. Tack för att du kom förbi. Hoppas du har en bra dag. Okej, måste äga. Ni måste väga. Det här går inte. Vi får Hadouken. Det blir bra. Sneaky, sneaky, Dan. Vi fixar. Danne är med och Danne är som med. Spela Roblox med någon. Jag har fortfarande inte sagt vilket spel i Roblox. Murder Mystery 2 skulle vara kul att se. Murder Mystery 2. Är det mordgåta? Ha. Huh. Jag körde Mario Kart med min systers son igår. Wow, jag suger på det. Kan man se en hård träning för det? Ja, men gör det. Så kan du vara med någon gång med oss, tycker jag. Det här har varit fantastiskt. Hör du? Ha! Äntligen det payback på den där grabben. Hej, kompis. Ah! Baga mig. Men vilken Mario Kart körde ni? Oh, var det den på Switchen, eller? Oh, All right. Gag. Hör du? Woo! Så ska det se ut. Åh, vad rädd jag blev. Jag blev så rädd med snipers. Snipers skrämmer mig, okej? Okay? Oh. Kan du köra Celebrate for Vine någon gång? Jag har kört igen det 4 gånger. Så jag kommer bara göra det om jag kommer på något speciellt att göra, liksom. Jag har gjort några challenges också, liksom. Wow, snap! Tog jag 2 i rad! De gick bredvid varandra. Nice! Åh, nej. Ja, det var min kompis. Kan du göra en Q&A? Jag tycker att jag gör en Q&A nu. men om du har några frågor så är det bara att ställa dem. Vi har gjort en Q&A också, men det känns som att när jag streamar så är det som en Q&A. Tror du att Valuigi kommer att vara i nya Smash-spelet? Det är ju det jag hoppas på. För Valuigi har ju som aldrig... Han behöver vara med, känner jag. Jag känner att han behöver vara med. Vilka spel har du en Switch? De flesta stora. Vehicle Simulator. Vad är det? Vi vann! Ja, vi vann! Spaghetti! Det är där 4 gånger. Shit, pommes frites. Det var du det. Sorry. Kaffe på morgonen. Som har blivit kallt. Yeah. Tjena grabbe, vad du missat. Lite vinster, lite förluster, du vet. Så Splatoon brukar vara. Det är bra. Det är bra grejer. Går dåligt om jag kör under 50cc i Mario Kart. Aldrig går bra under. Om du kör under det. Jaha, du är som van med det så klarar du inte av de andra. Jag vet inte, det är en helt annan spelstil liksom. Jag tycker 200 är svårast i och för sig. Men... Hur mår du? Tillbaka i chatten. Ja, vad kul. Välkommen tillbaka. Jailbreak skulle någon vilja se. All right. Ska spela, okej. Men för det jag har hört förut någon säga jailbreak. Så om du kanske rekommenderar, kan du skriva till mig i Discord så kommer jag faktiskt kanske ihåg att göra det. Kanske jag ska göra en video på det. För jag pröva det, så får jag pröva ett Roblox-spel. Kan jag pröva jailbreak då? För det jag har hört förut någon gång. Du är riktigt rolig. Tur det. Du där. Sneaky. Okej, det är lugnt. Moink. Ligger i sängen och hör att min pojkvän visst gjort en operation, så blir jag jätterädd när han sa att det gick bra. Ja, men vad bra! Det är klart att man blir rädd med en sån grej. Operationer är alltid läskiga. Men vad skönt att det gick bra då. Det kan du vara jätteglad över. Wow! Okej, det gick bra. Kan du köra Grisso? Inte när livestream. Jag vet inte, det känns så tråkigt för det är så få ska vara med då. Bam. Du är Malte. Jag misstänkte det, Malte.
Hur du? Kakan! Vad är hela friden? Det var jättejobbigt. Ja, men man slirar bara av hela tiden. Det är ju verkligen så. Men det är också lite coolt att man kör det, för det går så himmelens fort. Jag såg en kille online som hade, som hade lyckats modda Mario Kart till Wii U. Och så han körde 9000cc. Det var 9000cc. Det gick så himmel. Han bara... Fuff! Det var helt galet. Han gjorde en kungoperation. En kungoperation. Nej. Right. Åh, oh, Jesus. En fråga för säkert 1000 när jag blir stor. Nej. Nej, jag kommer aldrig gå ut med vart jag bor. Om ni träffar mig när jag inte är hemma, så får ni bara säga hej. Det är bara säga hej. Då får ni bara hänga och säga hej. Det är bara att komma fram till mig. Det är lugnt, men mitt hem kommer vara helt. Mitt hem är mitt eget. Där vill jag vara för mig själv. All right. Det blir bra. Whoop. Tänk om jag inte går. Oh, Jesus. Okej, okay, det är lugnt. Lugnt. Hör du? Wow! Nej! Du är ägda. Tusan. Daniels heliga hem. Men mitt hem är heligt. För mig själv. I alla fall. Alright, okej. Okay. Nu måste vi vara lite sneaky här. Jag tror det går bra. Jag tror faktiskt det går ganska bra. Men det går inte så bra. Bop. Okej. Okay. Nej! Kan du äda mig i Roblox? Nej. Ni får äda mig om ni ser mig istället. Jag kommer inte äda din. Ni får äda mig. Om ni kommer på vad jag heter. Mina namn har blivit stulna i Roblox. Ah, alla mina användarnamn har någon gjort en användare för. Så jag fick göra en special. Hej, vi vann! Mitt rum är helt, men några syskon jobbar ibland. Ja, men så är det med syskon ibland. Så. Måste gå, okej. Ha det bra, Lelle. Kolla hur många som kom in ändå. Vad roligt. Okej, ha det bra, Lelle. Brukar du få hat på mina videos? Jo då. Nej, men som YouTuber så är det svårt att inte få hat. Men grejen är det att... Det är bara haters liksom. Det är ju sällan någon skriver någonting för de genuint hatar mig eller sånt där grejer. För det är bara fuff. Sen får de skriva vad de vill. Alltså är de elaka, jag kastar ju bara bort dem. Jag bryr mig inte. Det svåra är kanske när man är ny på YouTuber är att man måste lära sig att inte ta till sig grejer. För att det betyder ingenting. Alltså de som är elaka på internet, de är bara elaka för att vara elaka. Alltså så strunta bara i dem liksom. Så ja, jag får ganska mycket av faktiskt. Men jag får mer kärlek. Jag får så mycket mer kärlek, så det är helt galet. Så mycket vänner, så mycket fina människor som är på kanalen. Så jag ska inte alls klaga. Jag vet många andra som har det mycket mycket värre, som jag har sett och pratat med själv. Och tyvärr är det så. Men vi kan vara glada över att det finns mycket kärlek på internet också. När grannar vill komma och besöka och säga mig, nej, mitt hus är heligt. Ja, så är det ju. Vad gör ni bredvid mitt hus? Mina grannar. Vad gör ni bredvid mitt hus? Det här är heligt. Jag säger nej. Nej. Boink. Du är bäst. Du är bäst. Boink. Du kom nästan in. Ah. Nästa kanske. Bom, bom, bom. Det här ska vi också. Så. Boink. Boink. Kul för att tum 2. Jag tycker det är kul. Jag tycker det är roligt. Kom igen. Sneaky, sneaky Dan. Sneaky, sneaky Dan. Sneaky, Dan. Oh, du gör ett bra jobb på att ställa så många frågor samtidigt som du spelar. Tack så mycket. Jag försöker, men det är svårt. Framförallt om man vill göra bra ifrån sig. Wow, det gick bra. Men man måste som försöka vara snabb på att läsa. Man måste vara snabb på att läsa och så måste man liksom försöka svara. Man måste... Läsa lite med några ord och sen så bara att det är ungefär vad du skrev. Och då brukar det bli lättare att hänga med vad man ska spela också. Men, hörru du.
Woo! Så, snyggt, snyggt, snyggt. Flytta nu. Jag vill bli eremit. Vill du bli eremit? Vad är hela friden? Woo! Så ja. Det var miffa där, vad tusan. Jag kan äta mig i Roblox. Nej, tack. Oh, Jesus. Skylanders önskar vi att... Jaha! Vad snällt, om du alltid önskar en Skyland. Vilken Skylander är det då? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Om någon gör Booyah i matchen så säger Booyah tillbaka. Booyah back. Är det en grej alltså? Får jag besöka den vid stor? Nej! Nej, vi sa just det. Kan äda mig Roblox? Nej. Ni får vänta tills jag gör en video så får ni kanske, om ni ser mitt namn då får ni väl äda mig. Men jag kommer inte äda någon. Jag kommer inte äda någon. Ni får äda mig i sådana fall. Bonk! Bonk! Du. Jättebra. Tack så mycket Rainbow, det var snällt av dig. Oh. Booyah back. Det är en grej alltså. Oj då. Åh nej. Ah, det är frågan. Eremitan är framme. Jag är lite grann en eremit. Och säger min brorsa med också hela tiden. Du är värsta eremiten, säger han. Oh, snap! Hur mycket pengar har jag? Inte mycket. Jag svarar på din fråga. YouTube medier, får du sluta spamma, hör du? Du behöver inte tagga mig heller hela tiden. Jag läser det liksom. Åh, oh, Jesus. Det är typ som att säga god match. Jassa. Tur det. Vi får börja göra det kanske. Var är Sussi? Här är Sussi. Jaha, det syns inte där. Här kanske. Så. Tjena Gabriel. Du har alla Skylanders i spelen. Wow, det var många Skylanders, tror jag. Patrick har en del med hans son. De har ganska många Skylanders, tror jag. Jag har sett hans hylla med massor med grejer. Susie är alltid med mig. Hon är bredvid skärmen i vanliga fall. Bam. Okej, nu. Åh, nej, jag glömde. Kasta. Åh, nej. Okej, bra. Jag hörde en myt att ta som 10 000 år när pappan kom in i dans. Du. Jag vet inte alltid man är inne hos mig, men det är massa skor som är borta. Och det är jag skyller bara på honom, för jag vet att han samlar på skor nämligen, och det är jättekonstigt. Jag känner mig utnyttjad av hans skohandel. Oh, just det, vad tur jag hade där. Oh, nej. Mäh. Jag skulle ha streamen. Vi får se. Vi ska kolla runt 12 och se om folk har taggat det så. Hur kom du inte in? Jag vet inte. Bam. This way. Boja! Gjorde jag rätt? Kan jag joina din match nu? Mellan gamesen så ska det gå. Boom. Åh nej! Nej! Hur länge ska jag streama? Det är till 12 eller 12:30. Vi får se. Jag har egentligen inte världens längst tid. Vart är mina kompisar? Är det bara jag inne? Nej, okej. Okay. Jag blev jätterädd. Det kändes som någon var disconnectad. Alltså, gud, vad är det som händer? Bra gjort, Anne. Tack. Shit, pomfrit. Vad är det som händer? Okej, okay, vi måste springa igenom här nu. We got to do this. Okej, okay, det är lugnt, hörni. Bam. Och hopp. Här är Joken. Okej, vi måste färga in som tokar. All right. Bank. Woo! Åh nej. Nej, jag fick slut på smörja. På sås. Det här är sås. FC, kom igen nu för tusan. Hur gör jag när man matchar? Det går in på vänner och sen när det är mellan matcherna för mig, vilket är, det ser ni 10 sekunder efter matchen, eller för mig ser ni, när det är slut på matchen för er, det ligger som 10 sekunder efter, så ser ni att det håller på att bli slut, då kan ni joina. Då går ni in i vänner och joina min match, för min karaktär borde bli grön då. Ah, nej! Ah, nej!
Kan du börja dreama 9? Dreama 9. Kan jag spela Splatoon 2 med mig sen? Jag spelar bara, alltså jag spelar sällan spel när jag inte streamar eller spelar in. Så att om ni vill spela med mig så är det när jag livestreamar. Åh nej. Jag har lite grann gett upp den här matchen just nu, märks det? Jag kör bara just nu, jag bara, det blir bra. När det blir så att man, för jag ger ju aldrig upp helt och hållet, men jag känner nu är vi lite körda, vi är som instängda här liksom. Så jag tror det blev lite förlust där direkt. Kan nu börja streama 9? Wow! Oj, vi blev instängda. Shit, bonfritt, vad hände? Stop it. Oh my god. Get some help. Helt galet. Men varför ska jag börja streama tidigare på dagarna? Jaha, en stod stilla, okej. Okay. Erik Perik, vad tusan. Yes. Jag väntar några sekunder nu så hinner ni se att matchen är över. Bra jobbat. Shit, det är alltid så här när en står stilla. Oh my god, det blir så obalanserat. Det borde kunna komma in mer gubbar då tycker jag samtidigt. Det borde kunna komma in nya liksom. Men så är det inte. Tyvärr. Men det är lugnt. Bom. Bom. Nu kan ni joina. Oj. Ja. Det blev galet. Nu så. Nu kom Gwarf in. Kolla. What? Gwarf. Klockan 10 får jag inte kolla på YouTube. Åh nej. Vad tråkigt. Men 10, 11, 12 då jag streamar. Känns för tidigt för att jag går upp 9 varje dag. Eller jag går ju faktiskt upp 8 redan, men... varför gör du det då? Gör vad? Du älskar att spela Splatoon 2 med... Ja, vad kul! Vad kul, vad roligt. Varför gör jag vad, säger du? Wow! Klipp om klipp. Upp så. Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Nu så, hopp. Nu så. Oj, är det någon del slag som är borta nu då? Nej, de har bara gått runt oss kanske. Nej. De är här uppe, okej. Okay. Men, var tog han vägen? Där! Hörde ni? Wow! Wow, vad rädd jag blev! vart bor jag? Jag bor i Umeå. Upp i Norrland, ja. Håda. Det är som bra här. Bra kallt ute nu, ja. Hör du, säger jag. All right. Snyggt teamwork. Inte dig, det var Ellie. Jaha, okej. Okay. Det är bra att skriva vem det är till då. Åh nej! Ah, tusans elände. Varför gör du det? Ja, precis. Nu är jag med. Shit, bonfritt. All right, helt lugnt, vi fixar det. Och så är det supersoligt. Sol som är så härligt. En dag kanske jag måste flytta söderut egentligen. Jag känner det här uppe. Jag gillar snö, men det är lite jobbigt. Det är lite kallt. Jag börjar känna det att det blir mer och mer jobbigt. Nej, vad ägde jag blev. Säg som en chef. Säg som en chef. Kan man inte träffa den överhuvudtaget? Jag trodde man kunde förstöra den. Kanske bubblorna jag tänker på. Ja. The baller exploded. Nej. Åh nej. Så ja. Nu blir det payback. Jag kan flytta hit till Stockholm. Jag är inte så mycket för storstäder egentligen, så flyttar jag någonstans så kommer jag flytta ut på landet någonstans, tror jag. Ut på landet, ja. Jag måste bo i utkanten någonstans, ja. Sån är jag! Nej! Have you taught my baguette? Stockholm. Jag har varit i Stockholm 3 gånger i mitt liv. Och det är så stort! Jesus Amalia, vad stort det är i Stockholm. Stallarholmen kanske. Jag har ingen aning vart det är, så jag kan tyvärr inte säga att jag kommer göra det. Du bor på land. Härligt. Nu vinner vi, tror jag. Det blir en hype. Yeah, boy!
Hype Train. Vi klarar det. Det är typ på landet. Ja, tur det. Åh, oh, yeah. Gillar du sommar? Jag gillar sommar. Det måste jag gillar ju också när det är svalt. Jag gillar inte när det är jätte... Jag gillar när det är liksom halvvarmt. När jag trycker på Friends så kommer det bara upp. I person 2, you can't play with friends, bla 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 bla. Alltså, du, va? Du går in i lobbyn så går du på play with friends. Du bor typ i Stockholm. All right. Fabbatofflorna. Fobbatofflorna är redan på. All right. Danne, du bor ju här inte. Nähä. Du bor på landet. Nice. Nice, nice, nice. Bo på landet. Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Vi kommer aldrig på lag. Nej, vad tusan. All right. All right. Jag är redo. Jag är redo för allt. Bam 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 bam. All right. Booja, blir du nöjd nu? Yeah, booja ja. Bururup, bururup. Yay. All right. Åh nej. Upp och äg. Åh nej. Wow. Okej, okay, en av två kompisar där. Det händer inget. Jag förstår inte. Wow! Wow! Så skulle det se ut. Och hopp! Wow, nej! Åh, nej! Woo! Jag blev rädd! Åh, jag blev rädd jag blev! Men det gick bra! Det gick bra, tycker jag! Vi klarar oss igenom det mesta, skulle ni veta. Heja, Danne! Yeah! Åh, nej, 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 åh, nej. Okej, det är lugnt. Ja, det är lugnt så här. Det är lugnt så här. Åh, det är inte så lugnt. Det är lite nervöst, men det går bra. All right. Hörru du? Nej! Mä! Säger jag. Mä! Ankan, det går dåligt. Mä! Mä! Kommer du kanske spela mer eller som du längtar? Ja, det är väl inte omöjligt. Jag har inte planerat det, men... Jag har ju sedan kört lite så här skumma Mario-moddar på söndagar. Så kanske nästa söndag. Jag har två andra moddar som jag skulle vilja köra. Men jag tror inte jag kommer köra mer hack. Det var väldigt... Det blev som så galet. Och det är som så himla random. Så jag tänker att det kanske sparar till något annat. Eller att jag gör på min engelska kanal. Vi får se. Vi får se. Hur som helst så... Last Impact skulle jag nog kunna köra mer. Inte omöjligt. Vi får se om min save file är kvar. Annars får jag väl kanske bara... Springa igenom den biten. Innan kanske, vi får se. Vad tusen tog du iväg? Jag såg det minst. Ja, där är du, din lilla buse. Woo! Så ska det se ut. Tror du inte att det bara är för vänner, eller? Är vi inte vänner på Switchen? Det är så man ser varandra, liksom. Wow. Ja, men man måste vara vän med, annars kan du inte spela med mig. Och det kan alla bli. Det är bara att äda mig. Och säga till att du äda mig, då fixar det. Nej, men så det ska vara kul. Däremot så jag har... Åtminstone det är en till stor mod jag skulle vilja pröva. Sen har jag någon mindre som skulle vara kul att pröva. Men så att jag säger inget mer. Vi får se, det skulle vara kul. Det tror jag blir bättre om det är med surprise. Men en kom ganska nyligen ut och är så sjukt cool. Och jag är väldigt taggad på den. Och det är frågan om jag kör den. I och med att det var så länge jag körde Last Impact så kanske jag prövar min nya mod först. Och sen kanske jag går tillbaka till den andra. Vi vet inte, vi får se. Vi kan prata om det på Discord. Åh nej, hör du? Åh nej, okej, jag blev rädd och ägde. Nu är vi tillbaka, för att saklar det gör min morgonrutin. Jag är redo för dagen och vunnit på stream. Ah, bra Mackan, härligt att höra. Booja! Fråga om vi vann, jag vet inte tusan. Du kollar på YouTube som en chef. Samla till Switch, bra val. Åh nej! It's only... Jag tycker du är bra där ändå, vad synd. Why you have to be mad? Why you have to be mad? Ja, jag tycker vi gjorde så himla bra ifrån oss. Så kan det gå. Kan vi inte hänga på Discord sen, please? Vi får se. Kan du äta mig? Nej, du får äta mig. Du slår ditt rekord
fick 2351 poäng. Inte illa, inte illa. Och välkommen Nintendo Staff. Du ser vi bäst. Du är bäst. Boja i början av matchen. Jag gjorde ju det. Ja, du tror att jag inte gör, men jag gjorde det. Fortsätt icke på lag. Fortsätt icke på lag. Vad är det du talar om? Jag samlar flera månswitch. Ja, men det blir bra. För då när du får det, då kommer det bli så sjukt nice. Inte någon staff, det är en snabb. Ja, precis. Du ser det ovanför mig. Tror du det finns något annat sätt? Du måste äda mig. Och sen så spelar du med vänner. Ja, det gjorde jag, Worf. Jag gjorde faktiskt det. Nu kommer det här att hitta på saker med mig. Jag gjorde mitt bästa. För tusan. För tusan bövlar. Rainmaker, men vi kör ju den här nu. Spelar du på Switch? Jajelåda. Hej, gör jag. Gjorde du? Jag gjorde det. Inte most tough to win. Yeah, boy. Det var ändå nice, jag gillar den. Nice surprise. Ja. Kolla nu. Boja! Är du nöjd nu? Ba-ba-na-na, ba-na-na, ba-ba-na. Nu är det. Okej. Okay. Nu är det. Nu ska vi se. Brrr. Du, jag ser dig, min son. Nähä. Okej. Okay. Sneaky, sneaky, Dan. Sneaky, sneaky, Dan. I am a pro and I'm pro, pro, pro. Sneaky, sneaky, Dan. Hör du? Yas! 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 Nej! Yas! Boja! Det blir en... Nej! Ja! Som med någon stream... Nej. Jag tror inte. Du har inte en Switch. Vad tusan! Du kanske får spara och köpa en gång. Om du vill ha en. Vem vet? Man kanske inte vill ha en Switch ens. Är det verkligen sant? Jo. Det är verkligen sant. Hur roligt är Splatoon på skala på 1-10? Jag vill veta om jag ska köpa det eller ej. Ja, det är ju verkligen upp till var och en. Men jag tycker att det är en 7a. Tror jag. Du vet, om jag ska rekommendera spel till Switchen, ska jag rekommendera Breath of the Wild först. Tror jag. Det ska jag göra. Och sen Odyssey. Och sen nog den här. Den är nog min tredje favoritspel på Switchen, tror jag. Det skulle jag nog säga. Ja, det tror jag nog. Oh shit, alla kom där. Shit på fritt. Oh my god! Jag har ganska dåligt minne. Vad skulle jag äda dig på och hur? Vad menar du? Alltså på Switchen? Om du vill spela det här med oss så måste du ju äda mig på Switchen. Annars kan du inte spela med oss. Oh Jesus. Oh Jesus. Varför har jag någon stråle på mig nu? Vad betyder det? Jag förstår inte. Alright, nu du. Nu du. Nu du. Åh, supercharge. Åh oh, nej. Wow! Åh oh, nej, tog han vägen? Wow! Det tog han. Du gillar Odyssey Arms. Alright, nice. Wow, de är ju bra spel. Åh oh, shit, de frickar. Ah, nej! En av skolan är varför jag köpte Mario Kart Deluxe och Splatoon 2 och varför jag kan spela med dig när du streamar. Åh, vad fin du är, Mackan. Och du är så himla chef för de spelen också, så jag förstår att du spelar säkert en del också utan streamsen. För du ser himmelens bra, det är galet! Åh oh, nej, nu är du. Nu är du. Åh oh, nej. Åh, yeah. Men de är såna här spel man ska spela med vänner, så det är fantastiskt kul. Att man kan då spela med varandra. Det tycker jag är jättebra. Och det är så kul också med typ Mario Kart, man kan vara så många. Det gillar jag jättemycket, för då kan man verkligen vara många som kör tillsammans. Kan du spela Arms på kanalen? Det finns på kanalen. Det finns redan på kanalen, min vän. Jag har streamat det 2 gånger och så har jag gjort någon video på det. Du kickades, åh nej! Åh nej! Varför då? Boink! Yay! Det är värt för enda krona, ja, vad mysigt. Yeah! Du har inte, åh nej. Jag trodde du sa Twitch. Men vad heter du? Danne.
Och sen på Switchen. Du är med på Switchen. Numret där uppe. Det var jag heter. Nu måste jag gå. Hello. Hello, Dwarf. Kul att du kom förbi min vän. Jag förstår. Jag förstår vad du menar, Dwarf. Det blir jättebra det. Oh snap. Oh yeah. Det är så himla bra det. All right. Det blir bra. Det blir bra. Vad heter gubben bredvid mig? Susie. Där. Vad heter Susie? Vart bor du? Jag bor i Umeå, uppe i Norrland, ja. Ja, precis, precis. Du addar mig på Friend om du har en Switch. När jag testade Mario Kart 8 Deluxe så vann jag hela saken på 200cc. Jag hade spelat Mario Kart på typ 4 månader. Nice! Vad bra det är. Jaha, nu blev det värsta långa väntetiden på det här också. Vad händer? Ibland alltså. Ibland Nintendo-servrar. Jag vet inte vad det är de håller på med. Vart är uppe? Ovanför mig, längst upp på skärmen, så ser du massa siffror. Det är bara äda dem. Easy, easy, breezy. Åh nej, oops. Ah, jag stängde ett fönster där, men det är lugnt. Hedgy eller? Ja. Racing-spel är du expert på oftast. All right, nice, nice. Hur många år är du och pattan? Jag är 30 och han är 30... Vad är 35? Han blir 35. Jag tror han blir 35. Spelar du Minecraft? Inte ofta. Jag har gjort det någon gång. Hur många år är det här uppe? Ja, där uppe, precis. Längst upp på skärmen. Yeah, boy. Nu vill vi vara inne och vinna. Kom igen, låt oss köra den andra banan. Nu har vi kört den där ganska mycket. Nu vill vi köra Kelpdown. Den är nice. Den är ändå en av mina favoriter. Det är den och den andra som är som ett lager nästan. Handlager, den gillar jag. Kan man beskriva som det? Kanske. Det var så här rak linje mot varandra. Den gillar jag. Det var typ den första standardbanan nästan. Så, äntligen. Gud vad lång tid tog det där. Jätteskumt. Så den här servern, den är verkligen upp och ner. Men det är bra. Nu kör vi. Nu ska vi vinna. Ja, det blir den andra banan. Nice. Keltum. En av mina favoriter. Alltid man laddar så länge. Yay! Jag ska börja spela in mitt Switch när du får mic. All right, kul. Boink. Boja! Nu måste ni boja tillbaka, hörni. Fem. Tjena. Nej. Nej! Nej! All right. Du-du-du-du-du. Åh. Wow! Wow! Snyggt. Åh, det gick. Okej, bra. Vi har det här. Ta över hela området. Da-da-da-da-da-da. Ah! Ah, all right. Woo! Lite rädd blev jag. Åh, lite rädd. Det är bra. Nej! Bara gå in i någon stream och skriva nej! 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 Åh, shit, på fin vad rädd jag är! Ah! Okej, det är lugnt. Ola, hej! Jag tror det jag skrev egentligen. Spelar du Majora's Mask 3D? Jag gjorde det förr. Jag spelade igenom hela spelet. Finns på kanalen. Det var coolt. Vi tog ju till och med slutmasken. Vi tog alla masker. Jag känner mig duktig. Jag vet inte om jag aldrig... Jag tror aldrig jag gjort det. Jag hade gjort det med någon kompis, men jag hade aldrig gjort det själv. Det var coolt. Jag har själv haft en toppen dag. En bara stream. Vad tur det är, Mackan. Vad bra. Du kommer ha en jättebra söndag, känner jag på mig. Är det det? Okej, det är lugnt, Wow! Wow, jag blev räddis! Okej, jag tror den är bra. Din mamma fyller år, vad kul. Grattis till din mamma, Malte. Hoppas hon får en mycket tårtig dag. Med tårta och annat gott. Yeah! All right. Jag tror det kommer gå bra den här matchen. Det känns som att vi tar ner dem ganska snabbt ändå. De här våra fiender. Åh, nej. Åh, au!
Åh, nej! Ja, ah, okej. Okay. All right, nu kör vi. Kolla. Oh, shit, pommes frites. All right, det går bra för oss. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Ta det här området. Brr. Upp. Okej, okay, det går bra. Det går bra. Okej, okay, funkar det nu? Funkar, vad funkar nu? All right. Vi bygger det. Ta den här. Oh, här var det ingen som har tagit ens. Nytt. Vad har du missat? Super simple. Välkommen. Äh, vi är lite vinster, lite fluster. Du vet, det är som vanligt. Det går upp och ner hela tiden. Men det går ganska bra nu ändå. Hur ska jag komma och ta mig upp? Oh, här borta har vi lite... Oh, vad är det här? Vad är det här? Bort med det här, säger jag. Aha, här har ni fyllt ut ordentligt. Det här... Oh, shit, pommes frites. Från ingenstans, säger jag. Superman. Åh, nej. Woo! Aj, det är bra. Jag tog den på slut i alla fall. Oh, snap! Favoritspel, Breath of Fire heter det. Breath of Fire 3 faktiskt för oss specifikt. Oh yeah! Så jag ska bära det. Fast min mamma säger att du inte får spela. Åh nej. Tråkigt. Du kanske får hänga lite grann med henne på hennes födelsedag. Jag menar, hon brukar väl kanske hänga med dig på din födelsedag. Hej, Lol, eller bra? Rainbow Dawn är accepterad. Ja, precis. Kolla nu. Jag brukar försöka göra det. Om man säger till så är det lätt att veta. Jag ska gå in och kolla. Annars är det så svårt att veta. Vad ska jag göra? Det är ju omöjligt att veta. Så. Och jag måste nog starta en ny match här, tror jag. Ja, jag måste göra en ny. Regular battle. The battle med... Ja, precis. Och då kan man join in här. Ni vann! Yeah! Inte illa. Alright. Du har den här Switch. Nice. Inte illa. Jag är taggad. Det kommer bli vinst senare på mig. Va? Jag förstår inte, Rainbow. Alright. Men det går bra. Nu blir vinst igen. Jag tror på oss. Hashtag tro på oss. Varför har du gjort så att dina vänner inte kan se vilka spel du spelar? Vad menar du? Gillar du Justice League? Jag vill Avengers mer. Avengers League känns lite konstig i min värld faktiskt. Men jag gillar Batman. Batman är cool. Gillar du Breath of the Wild? Det gör jag. Breath of the Wild är nice. Wow! Wow! Hör du det? Åh nej! Åh oh, yes! Teamwork! Vad funkar bäst? Teamwork! All right, funkar. Vi fixar. Åh nej. Du är bäst! Ingen protest! Åh nej. All right. Åh nej! Woo! Hur länge blir streamen nu då? Vi får se nu efter tal. Jag känner det själv. Jag har inte ätit någonting. Och jag är väldigt sliten efter helgen. Så vi får se om jag fortsätter eller inte. Men vi får se, kanske lite längre. Vi får se. Du fick ju exempel ett Elgato Capture. Ooh, nice. Skulle lära dig spela in film. Det är tungt. Det är ett tungt jobb, men det är kul. Jag menar mandin. Jag vet inte vad du pratar om. Det blev inte lättare tyvärr. Boink. All right, öppna vägen. Nu kör vi den här vägen. Nu sneaky den. Wow, hör du det? Ja, yes, det tog han. Yes, snyggt. Gå in på din profil så vilka spel du har och hur länge du har spelat dem. Ah, all right. Ja, då har du väl gjort det då. Ja, det blev som det blev. Upp. All right. Åh nej! Ah, jag såg inte. Jag sköt bara med reflex. Tusan. Det funkar nu. Awesome. Du skulle kunna stoppa streamen en stund och äta, sen starta streamen igen.
Det... Kanske. Men jag tror inte det. Jag gör inte en till stream idag, utan jag gör en stream. Nej, jag gör en stream. Lukas, senare. Är det bra? Eller kanske. Vi får se. Badonk. Är den här? Är han här? Nej. Tjena Leo. Är det bra? Och Lukas, välkommen. All right. Åh, nej. Nej, han nästa kommer iväg. Tusan. Ah, elände. Vi var så nära. Men, vi försöker. När ska du köra Rest of Wild igen på en stream? Jag har inte planerat att göra det igen. Vi får se. Någon gång, jag snackade ju lite igen nu att jag kanske gör det någon gång när vi klarar av, när vi kommer till en ny subscriber goal. Kanske på 5000 subscribers kanske jag styr upp en sån stream. Att jag gör hela spelet på en stream. Vet inte hur många timmar det tar. Ganska många faktiskt. Det kan bli en lång stream. Men jag har inte planerat det än i alla fall. Hejo! Jag ska ta en paus. Nej, inte mitt i stream. Inte så långt. När jag streamar så är det typ en toa paus. Det tar längre tid att äta. Från han gjorde det, annars har jag inte kommit om. Hej, Leo, tack så mycket för prenumerationen. Välkommen till kanalen Mustärstick. Kan vi få en hype? Ja, precis. Jag har lärt mig att ställa Breath of the Wild. All right, nice. Vad kul. Det är roligt. Riktigt kul spel är det. Ja, precis. Jag menar det. Jag tar ju bort det, för det poppar upp lite grann då. Och då kände jag att det är lite jobbigt. kan du bli med på mitt private battle? Nej, tack. Du, tjena Anton, är det bra? Du har dragit upp Master Sword. Inte illa. Har du prövat, vad heter det? Trial of the Sword då? Det är coolt. Eller om det är bra om man har DLC 1 så kan man göra det. Kan du köra en 24 timmar stream eller 12 timmar hour stream på lovpris om du vill? Om jag når 5000 subscribers och så är det ett lov, då kan vi göra det. Eller om vi säger så, när vi når 5000 subscribers, om vi gör det, så skulle vi kunna styra upp en sån stream på när det kommer ett lov. Inte omöjligt, men jag jobbar ju fast på loven också, så att jag kanske inte gör det mitt i... Alltså, jag är tyvärr inte ledig som ni är ledig. Vuxna människor måste faktiskt jobba på loven, i många fall. Så jag kommer ju måste jobba, så det blir fortfarande på en helg, tror jag, i samma fall. Oh shit, pommes frites, de går bra för dem nu, känner jag nu. Oh nej! Mäh! Jag också får krafterna. Nice. Oh nej, hör du? Oh nej. Slupa färg, oh nej! Han tog mig också, tusans elände. Jag var för hetsig, tror jag. De leder. De leder! Okej, vi måste äga in det igen nu. Det här går inte. Det måste vi äga! Och hopp! Okej, nu så. Jag älskar vår kanal. Bra! Kul att höra, Lukas. Uppskattas. Runeström heter. All right, coolt. Vart tog han vägen? Snap! Jag tror han hoppade ner! Shadow. Är verkligen i shadows. I skuggorna. Dyker upp från ingenstans. Det första som du ser. Han vet vad som händer. Ser det ingen ser. Han löter farorna. Och igen på språng. Och han är shadow. Nu är... Hörde du? Du. Du där. Gud vad alla de där bollarna här. Det gillar jag inte. Wow! Okej. Åh nej. Mäh! Får bara spela lite. All right. Tjena Overwatch, är det bra? Overwatch, Titanfall 2 och Ted Nilsson. Vilket häftigt namn. All right. Vi får bara spela lite. Tjena. Åh nej. Men gud, jag får så mycket pisk just nu. Det tycker jag inte om. Redan är jag klara av Flannel Trial of the Sword 2. Flannel.
Flannel Trial of the Swords. Vad är det för någonting nu igen? Wow! Åh nej! Åh nej! Åh nej! Vi ska gå till lite minnena sen besegra Ganon. Nice! Då får du bättre ending också. Om du tar alla minnena. All right. Men grattis Mackan i alla fall. Kul. Bra jobbat. De vinner så du bara skriker om ett. Jesus. All day! Vi tog mitten i alla fall. Det var ju trevligt. Ja, vi hinner nog ett. Vi kör ett battle till. Sen får vi se. Jag känner det. Jag måste äta någonting. Så att vi får göra ett battle till. Vad rekommenderar du att jag spelar in? Det du vill. Det du tycker är kul. Vad tycker du är kul? Och vad vill du spela in? Kör det. Så med gamla rekord igen fick 2391 poäng. Bra jobbat. Bra jobbat. Älskar min kanal. Tack så mycket. Kul att höra. Oh my god! Oh my god! Vi tar tack för bra. Ja, vad bra. Bra Rainbow. Bra ja. Splatoon 2, Sober chef. Yeah boy. Yeah boy. Okej, nu ska vi köra. Vi kör en sista match och jag vill vinna här. Så jag gör mitt absolut bästa. Kan du köra Donkey Kong någon gång på din kanal? Ja, jag pratar med brorsan. Vi kanske ska köra Tropical Freeze när det kommer på Switchen. Vi kanske kör det tillsammans. Det skulle kunna vara kul. Det är ett svårt spel. Och jag och brorsan är... Vi spelade mycket det när vi var små. Så det är inte omöjligt. Bästa kanalen din. Ja, tack så mycket. All right. Nu ska vi vinna. Vi ska ta dem. Hopp. Kommer du fortsätta spela Super Mario Maker? Ja, det ska jag nog göra. Kan jag spela Rocket League på Switchen? Jag har inte det på Switchen, så det kommer jag inte göra. Jag har det på PlayStation. Ah, au. Jag hittade det på YouTube, en dröm som går i uppfyllelse. Ja, ah, tack så mycket. Vad kul att höra. Det var snällt sagt. Det gör mig glad att höra att du gillar det man gör. Det är bra det. Hör du? Bom, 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 bom. Nu måste vi äga. Nu måste vi äga så det bara skriker om ett. Oh, snap. Nej, Lukas. Boom. Nej, tack. Säger jag, Lukas. No, boom. Oh, nej. Oh, nej. Oh, nej. Oh, nej. Oh, nej. Oh, nej. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Upp. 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 Åh, hörru du. Åh, nej. Hörru du, jag ser dig bakom här. Alla som tycker spel är pojkgrejer och idioter. Det håller jag med om. Spel är för alla. Spelar ingen roll om du är tjej eller kille. Har jag aldrig tänkt ska vara en grej. Jag tycker det är konstigt att tänka på det sättet om du frågar mig. Åh, nej, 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 åh, nej. Åh, nej, åh, nej, åh, nej. Åh nej, kom igen! Ägg, så ja. Haha. Bam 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 bam. Okej, det är bra, det är bra. Fäller på. Jag har det på Switch när jag hittade din kanal när jag sökte på Legend of Zelda. Ah, nice. Vad kul. Vad kul. Det var en rolig let's play. Många timmar jag spenderade vid det här spelet alltså. Oh snap, vi måste fylla på nu. Det var en bra söndagskväll. Ja, det ska gå nu. Okej, jag hade bra Mackan. Tack för att du kom förbi, min vän. Och det håller du med om. Ja. Spelar du Fortnite? Ah! Jag spelar lite grann. Det finns lite grann på kanalen. Och Patrick la upp en igår också. Eller i förrgår. Några dagar sedan la han upp en video också. Kan du spela Team Fortress 2? Alltså, jag är inte så mycket egentligen för FPS-er. Det här är typ höjden av FPS. Alltså skjuta spel jag gillar. Jag är inte så mycket för vanliga FPS-er. Jag menar, Fortnite är ju kul också. Men, chip och skit. Ah! Vad är det som är på Pearl eller Marina? Jag röstar nog också på Marina. Jag gillar DJs. De är lite coola. Så jag tycker hon är cool. Jag tycker hon är fräck. Ah! Men, Pearl också är lite häftig. För jag gillar hon lite butter. Hon lite så här. Yeah! Båda två är i fred och sånt. Har du Minecraft?
Ja, på datorn har jag det. Kan du spela Super Hot? Super Hot. Jag spelade det när det var alfa. När det kom ut som första spelbara demot för typ 4 år sedan, spelade det på min engelska. Nej, 3 år sedan på min engelska kanal. Gissas för länge sedan jag spelade det. Jag är inte så mycket, jag är inte så förtjust i det faktiskt. Det var coolt. Det är en coolt koncept, men jag vill inte lägga ut pengar för att köra det helt hållet så. Jag fattar inte hur man gör det på spelet du spelar in nu. Jag fattar inte hur man gör det. Gör på det. Ja, vad man gör. Man ska färga. Man ska färga så mycket som möjligt. Kan du spela Minecraft på en stream? Kanske någon gång. Men hörni, jag tror vi ska avsluta den här streamen här faktiskt. Jag känner att jag måste gå och äta. Jag måste gå och äta mat. Jag måste gå och gissa vad det där var. Jag måste gå och äta. Jag ska gå och äta mat och jag ska försöka leva en sekund. Äta någonting gott. Sen ska jag spela in videos. Jag måste spela in videos för typ nästan hela veckan. Jag har varit borta så mycket nu, så du vet, det är mycket grejer jag måste göra. Jag spelar oftast in på helgerna, så nu ligger jag lite efter. Men det blir bra. Det blir kul. Nej, ingen raid nu. Jag måste faktiskt springa. Jag känner att jag klarar inte av det. Jag måste gå och äta någonting. Och det bygger sig i alla fall. Tack så mycket för att ni har hängt med idag. Det var kul att ha er här. Hoppas ni haft en rolig stream. Och jag hoppas att ni hänger med en annan stream. En annan video. En annan kanal. Det blir kul i alla fall. Tack så mycket för att ni tittade. Nästa gång. Jag som Danne. Hej då!